Vi laddar om nu till den här uppgiften. Rosilov har gjort ett jätteåk här. Det är någonting att bita i för alla. Hoppar lite upp och ner där. Släpper på det han kan. Ja, 15.79. Ja, det är bra. Bara 1900 delar efter. Var lite försiktigt inte i övergången där. Ja, håll inte tillbaks nu Mattias, utan gå på, gå fram. Ja, får kliva lite uppåt. Tappa lite där. Lite tryck där också. Ja, sekunden efter nu. Jämfört med ryssen. Det är sjunde bästa mellantid där bara. Nu ska vi veta att det är en stor lucka mellan Korosilov och de övriga. Men vi ska helst plocka in lite här nere, Hargin, för att ha ett bra läge inför andra. För att hela branten var lite så här högavlastning. Alltså att man... Tyvärr. Det är den sämsta tiden på Hargin. Sjunde och sista tid just nu för Mattias. Det är lite lurigt för honom, för han kände nog inte riktigt hur han åkte. För det var lite grann att han ville vinna höjd genom att köra med lite högavlastning. Alltså efter käppen så kliver man upp istället för bara svälja mottrycket där. Och rulla runt. Nu missar han ju lite där. Då är alltså Hargin 2.02 från ledningen och han är 9600 delar från en tredje plats, så det är ett tufft läge.